Ja, vad gör ni med den? Ja, just det. Vad gör vi med den? Ah, ja, den får stå kvar. Ja. Ja, det skulle ju vara klart då. Ja, den där är nog ingenting. Den är alldeles blank. Ja, just det. Titta. Vad lustigt. Det står ingenting i den. Ja, då är det inte mycket till ledtråd. Det var märkvärdigt. Jag tyckte när jag satt upp högtalarna. Nej, det var min kalender den gången. Ja, så var det din, ja. Vad var det som var? Det har väl blandat ihop det på något vis. Ja, det var ett helt annat tillfälle. Jag sa, jaha. Ja, då. Tack för det. Jo, jag skulle ha det här utskrivet. Ja. Ja, det är sant, det glömde jag. Vi brukar hjälpa elevrådet med utskrifterna också. Jag såg att polisen var här. Varför? Ja, vad är det med det då? Nej. Doktor Stensson i Göteborg och hans gamla studentkamrat studierektor Bertilsson i Kalmar har lyckats genomföra en bankkupp som gett dem 2 miljoner att dela på. Poliskommissarie Lundén har till en början lurats följa de vilospår som de bägge kumpanerna lagt ut, men en dag får han ett hett tips. Fru Gyllenborg, studierektorns sekreterare, har ringt upp och låtit meddela att hon har någonting att berätta. Turligt nog för Bertilsson drabbas fru Gyllenborg av ett slaganfall. Detta får Bertilsson höra när han återvänder från ett besök i Stockholm hos Nobelstiftelsen, för vilka han sedan studenttiden utfört vissa förtroendeuppdrag. I samma ögonblick dyker Lundén upp på Bertilssons tjänsterum och börjar förhöra sig om fru Gyllenborg. Bertilsson betraktar dem skrämt när de åker iväg för att genomföra en husundersökning i hennes lägenhet. Hos Gyllenborg hittar kommissarie Lundén den summa pengar som hon anonymt pressat Bertilsson på. När Lundén återkommer med hennes dagboksanteckningar tror Bertilsson först att spelet är förlorat, men inser sen att Lundén missförstått hennes kortfattade noteringar och att misstankarna i första hand riktas mot henne. Men han inser också att hans öde nu står i fru Gyllenborgs händer. När hon vaknar kommer hela sanningen att avslöjas. När kommissarie Lundén konfronterar bankpersonalen med ett foto från Kalmarskolans kollegium kan de inte identifiera någon på fotot. Så långt håller alltså doktorns ursprungliga plan. Själv låter han ingen tid gå förlorad. Med sina pengar maskerade till ett falskt havandeskap hos Violet lämnar han landet för en tryggare framtid i Monte Carlo. När studierektorn inviger fru Gyllenborgs vikarie i arbetet dyker polisen åter upp hos honom. Nu för att säkra bevismaterial mot Gyllenborg. Eleven Andersson kommenterar syrligt polisens intresse för studierektorn. Denne drabbas ånyo av misstanken att Andersson tycks känna till något om hans inblandning i kuppen.
Canto 6. Bär. Tjock. Faites vos jeux. Numéro, quel numéro? 5 carrés. Les jeux sont faits, rien ne va plus. Vår nya våning. Tills vi bygger villa, ja. Villa? Tror du jag gjorde pengar? Ja, det tror jag. Så mycket som du hade råd att spela bort. Tack för allt. Vad menar du med det? Ja, de brukar ju säga så. Är blommorna till mig? Nej, de är till fru Gyllenborg. Jaså, hon har pingat in nu. Ja, ja, då kan det ju behövas blommor. Vad menar du med det? Ingenting. Hej då. Tänk vilka apparater de har nu för tiden. Ser nästan ut som en liten fabrik där inne. Ja, det är tur att de finns. Vad skulle hända egentligen om det skulle bli strömavbrott? Strömavbrott, det blir det aldrig. Hej. Ja, så det är du. Hej. Jo, jag hade mina vägar förbi. Tjänsteresa söderut. Nej, som sagt, vad strömavbrott det blir det aldrig. Sjukhusen har sina egna kraftverk, eller hur? Ja, det är tur. Ja, intressant. Vad gör du här? Ja, det är student idag. Hon tyckte alltid att det var så festligt. Jag tänkte jag skulle titta upp. Jaha, ja, snällt av dig. Men de där har de väl ingen större glädje av. Just nu, menar jag. Ja, hur ska vi ha det nu? 25-öringar eller tändstickor? Det blir väl tändstickor. För förlåna 25-öringar har han väl inte råd med. Ja, varenda tändstickor. Nu håller på att tjata om pengar hela tiden. Svedbring ska till Mallorca. Hela familjen. Och Johansson har hyrt stuga på Gotland. Ja, men ska vi ta upp det där nu igen? Ja, men vi var ju i Skåne förra året. Hur kommer det sig att vi inte har råd med det nu? Ska vi spela kort eller ska vi inte spela kort? Vi ska spela kort. Jag tror jag blev tokig på... Mm.
särskilt. Merci bien. Kan inte du fixa så vi blir hembjudna till Björn Borg någon gång? Hur fan skulle jag kunna göra det? Kan du väl fixa? Vi känner ju ingen här. Det skulle vara fler. I alla fall midsommarafton. Jo, men de flesta har åkt hem till Sverige över sommaren. Det är mest de som har olika anledningar inte kan det som kommer hit. Varför är du själv inte hemma förresten? Nej, jag är... har... kan inte. Nej, just det. Träffas här. Det är hemligt. Så, jaha. En grej på gång. En grej? Ja. Jag vet att du vet. Vet? Vadå? Ja, du vet att Gyllenborg vet, menar jag. Gyllenborg? Vad vet hon? Hon måste ju ha talat om det för dig. Det har ju märkt. Jag har förstått ända sedan den där gången på restaurangen att du vet. Förlåt mig, men jag begriper faktiskt inte ett smack. Har inte Gyllenborg berättat? Vadå? Nej, det var ingenting. Har du försnillat kaffepengarna eller vad är det? Nej, ja, det har tagit fel. Jaha, så jag ska gå igen då, eller? Jag menar, du sa ju i telefon att det gällde ett jobb. Ja, det gällde ett fotojobb i december. Om inte Gyllenborg vaknar till. Ja, så är det hon som ska fotograferas? Ja, men dummar inte nu. Ja, ett fotojobb i december. Vad skulle jag få för det då? 2,5 miljoner. Ja, vad blir väl solbränd då? Det var inget Sverigesemester där inte. Cecilia. Ja, hon ligger ju där hon ligger. Och Bertilsson? Ja, uppriktigt sagt tror jag att du är på fel spår. Här har vi en välavlönad byråkrat och hans gamla sekreterare. Vad fan ska de sno en massa pengar för? De mår ju bra ändå. Nej, jag tror att det här är en grej av den gamla mallen. Du menar gammal älskare från det förflutna? Ja, visst. Du är bara så tänd på din idé om överklassbrottslingar att få den här Bertilsson på hjärnan. Överklass och överklass. Ja, ja, övre medelklass då. Men nu är det så att vi råkar veta att det faktiskt är ganska sällsynt att överklassen sitter i Sandhamn och kokar knark. Sällsynt och sällsynt. Det är sällsynt att man kommer på dem. Vad har ni fått fram om Bertilsson? Alltså, du vet att vi inte kunnat driva det här efter de vanliga rutinerna. Ledningen är också emot de här idéerna. Nej, jag vet att de är emot mig, men vad har ni fått fram? Ingenting. Bertilsson har inte gjort av med ett korvöre. Han har inte ens haft råd att åka på semester. Det var intressant. Hutchinsons syndrom. Vad är det för något? En förbrytare som är rädd att det ska märkas att han har en massa pengar. Han sänker ofta sin standard istället för att höja den. Det är ganska vanligt. Hutchinsons syndrom kallas det för. Det är efter en kriminalare på Scotland Yard på 60-talet. Var det han som kom på det? Det var han som gjorde stöten. Han sitter väl fortfarande inne. Hur som helst har vi inte fått fram någonting på Bertilsson. Han har varit hemma hela semestern, det är allt. Alltså har han anlagt skägg. Skägg? Skägg, det var konstigt. Det är väl inte så konstigt. Då är du också tydligen. Ja, kanske inte är så konstigt. I alla fall så har han skaffat sig skägg. Och nu är det meningen vi ska släppa honom. Vi ska avvakta tills tanten vaknar. Herregud, det kan ju ta åratal. Ja, vi har faktiskt andra fall att jobba med.
post här för dig från Nobelstiftelsen. Vad jag menar är helt enkelt att ni inom Nobelstiftelsen har varit allt för diskreta när det gäller PR. Hittills har ju Nobelpriset tilldragit sig världspressens intresse. Men det är lätt att halka efter och plötsligt en dag så bedöms det kanske som andra rangs nyhet. Men detta går alltså att förebygga. Till exempel genom att furnera världspressen med lite, om jag så får säga, festligare material än det strikt korrekta som de ju får ändå. Men den här bilden ni föreslår, den skulle alltså innehålla... Alla pristagarna är hela prissumman i kontanter och Stockholms Lucia. Ja, det där med Lucia vet jag inte om det verkar så lyckligt. Ja, gärna utan Lucia i så fall. Jag tänkte ju mest på populärpressens intresse av lite kvinnlig fägring. Ja, det får ju finnas gränser. Ja, men en Lucia är ju inte så farligt egentligen. Det är i alla fall en sorts religiös figur. Hednisk. Ja, religiös eller hednisk. Vad spelar det för roll? Hon är ju ingen sexsymbol i alla fall. Och det är väl främst det som vi vill undvika. Ja, jag röstar för Lucia nu. Nej, jag är mycket tveksam till den här idén. Det är för mycket marknadsjippo över det hela. Nobelpriset är ju i alla fall en allvarlig sak. Ett annat alternativ är ju hans majestät konungen. Uteslutet. Jag menar, folk kan ju få den uppfattningen att det är han som delar ut pengarna. Men det är det ju. Jo, men jag menar att det är hans pengar. Jaha, du menar så, ja. Vi får inte glömma bort i det här sammanhanget att det svenska näringslivet har det allra största intresse av att Nobelpriset också i fortsättningen behåller sin rang som en första klassens nyhet. Ja, intressekopplingen mellan näringslivet och Nobelpriset, det ska vi nog vara försiktiga med. Ja, självfallet. Självfallet. Men något sådant framgår ju inte heller av den här bildidén. Rent praktiskt hade jag tänkt att det hela skulle kunna arrangeras så att bilden tas i luckan mellan själva prisutdelningen på konserthuset och balen i Blå hallen. Då har vi dem alla församlade på Grand Hotel, där de ju bor. Dessutom är de då redan festklädda. Ja, men vad ska du få tag i pengarna? Jag menar, 5 miljoner i kontanter. De ställer Riksbanken upp med, det är inga problem. Jag har redan gjort vissa sonderingar. Jag tror inte att det behöver skära flera nu. Det är bara bra att ha några reserv. Måste du skramla så förbannat? Och vad hushållerska åt dig, inte min bag. Snart får jag väl börja försörja dig också. Börja inte tjata om pengar nu igen. Det finns snart inga kvar att tjata om. När öppnar praktiken då? Öppnar den i år eller? Jag har ju sagt att det är lite problem när man är utlänning. Men det är ingen panik. Nej, men snart.
tittar du i tidningen. Va? Ja. Mm. Vadå? Vadå? Det där är väl inte jag? Nej, men det är jävligt likt. Kanske någon släkting? Risto Antikainen. Årets Nobelpristagare i fysik. Bertilsson hade en idé en gång hur man skulle kunna ta Nobelpriset. Vad gick den ut på då? Skriva böcker? Alltså att stjäla Nobelpriset. Ta pengarna. Gör det då. Skulle sitta bra i hushållskassan med. Han berättade aldrig hur man skulle kunna göra. Joo, meille suomalaisille on tämä Nobelin juhlatilaisuus on erittäin mielenkiintoinen juuri siinä mielessä, että Risto Antikainen sai sen Nobelin palkinnon fysiikasta. Ja täällä me olemme täällä Grand Hotellissa Tukholmassa, missä nämä useimmat näistä palkinnon saajista asuvat. Anteeksi, saisin mun pienen kommentin tähän tämän Nobelin juhlan. Myöhemmin. Mutta kuitenkin jos pienen tämän palkinnon takia, vaan palkinnon johdosta, jos det gick bra när vi får in till exempel. TV var där. Fan, han håller på att vakna. Ja, jag vet. Jag skulle just ge honom lite påfyllning. Var ställde du väskorna någonstans? Där ute, spegelbordet. Fixa sängen. Kyss honom. Varför det? Läppstift på skjortan. Läppstift på skjortan. 50-tal. Håller inte. Ge mig ett sugmärke då. Ska jag fixa ett sugmärke på den? Han måste verka påsatt på något sätt. Kommer det att gå det här? När de hittar honom så är vi på ett bankkontor i Finland och löser ut prischecken. Inga problem. När Bertilsson och de andra Nobelgrubbarna får reda på att Antikainen har svinnat ner sig och tappat checken, då blir det nog snarare fråga om att stoppa nyheten än att sprida den. Vissa saker polisanmäler man inte, även om det svider i skinnet. Det är inte bra för imagen. Ja, tack. Tack. Tack igen, tack.
Vad sägs?